Hejsan! Det är jag som är Babo, som ni kanske vet. Jag som är maskoten på den här bloggen, tror jag. Ja, och jag tänkte presentera mig själv lite grann, för ni känner ju inte mig och så. Så tänkte jag presentera mig själv. Okej, första gången jag såg Marina och Lovisa, det var ju på BR där de köpte mig. Det var för ett tag sedan. Och då såg jag dem för första gången. Och jag bara, jag försökte se så fin ut som möjligt att de skulle köpa mig. Ja, och jag lyckades fan i mig. Och nu sitter jag här och är maskot. Ja, och jag tycker om det här jobbet. Det är skittrevligt att vara maskot. För den här bloggen, det är skitroligt helt enkelt. Okej, jag heter Babo. Babo Barbrosson. Ja. Och jag är en väldigt trevlig typ. Jag gillar att sova och äta. Och sova lite till. Ja, och så gillar choklad också. Mums. Och så och Marina och Lovisa, de är mina bästa vänner. För de är de enda vänner jag har. Har inte så mycket vänner nämligen, för ingen vill vara vän med mig, för att de tycker att jag är skum. Men Lovisa och Marina ställer alltid upp för mig, och det tycker jag är jättebra. Men alltså, ja. Och så, de är ju så jäkla trevliga också, deras bloggande och grejer. Och jag är 7 gånger jag är 7 minus 6 år gammal. Jag är 1 år gammal. Jag har varit på BR i 1 år. Och sen så fick jag vänta i 1 år. Och sen så kom de och köpte mig. Och jag kommer inte ihåg hur mycket jag kostade. Men det var jäkligt trevligt. För jag får ligga i en BR-påse ett tag. Och det var inte så roligt. För det var det kvitton och grejer och sånt där. Men när jag kom hem hit, då blev jag så jävla glad. Och nu är det här mitt hem. Och jag tycker att det är jävligt trevligt här. Skitschysst. Och så när Marina eller Lovisa inte är hemma, jag brukar sno deras godis. Ja. Och då frågar de mig, är det mer som snor godiset? Och då säger jag, jag tror det var hunden som gjorde det. Så han får så jäkla mycket skäll hela tiden. Att han är vovov, skäll. Ja, men nu vet ni i alla fall vem jag är. Och det är jag som är maskoten på bloggen. Och jag heter Babo Barbrosson. Har ni problem med det? Ring Telia. Ja, hej då. Puss, puss.